Vi ska äntligen lämna Grekland. Alltså, vi är så taggade. Ja. Efter 2 veckors bara väntande blivit informerad om att min hårddisk är kaputt. Så vi har varit här i 2 veckor nu. Ja, Nej. men och nu är vi jätteredo för att åka till Turkiet. Vi är så taggade på att åka vidare. Jag har aldrig varit i Turkiet så det här ska bli så spännande. Jag har varit i Turkiet, så det ska bli nice. Så vi har en lång resdag framför oss men vi är så taggade. Vi packar ihop här och sen drar vi. Yes. Top down, hear the sound of the breeze carrying us away. Dust in the rear view, free as a bird. This is our time, no matter what they say. Every mile behind only brought us here. Now the road is clear. Shotgun ride on my Friday night. Sunset fire burning in our eyes. Let's leave the past in the past and deal with it another day. All we got is this open road. No plans, just a cranked up radio. Ain't promising forever, ain't no end in sight. Girl, I'm loving the ride. It's not normal diesel. Muslim today, good diesel, it's best price. I många delar av Europa är det väldigt vanligt att man inte liksom tankar själv utan att de tankar åt en. Och det känns så himla konstigt typ så här, att man bara står jämte och typ glor medan de tankar. Man känner sig lite så här, som att man har en betjänt typ. Det är så ovant. Dieseln är inte jättebillig i Grekland. Och den var helt sjukt dyr när vi var i Albanien. Då tror jag den kostade typ över 20 kronor mot, alltså det är helt galet. Här kostar den typ 16 euro typ. Så det är lite billigare men det är ändå liksom väldigt, väldigt dyrt. Så det ska bli nice att komma till Turkiet och framförallt typ arabiska halvön där typ en liter kostar typ så 3 kronor. 850 spänn. Vi behövde verkligen tanka så det var bra. Vår mätställe funkar ju inte. Nivåmätaren. Ja, så vi gissar ungefär när vi behöver tanka. Och vi hade säkert kanske 5-10 liter kvar tror jag. Cool! Jag är inte ett superfan av att köra när det är mörkt, vilket jag förstår. Belysningen här på gatorna är ju inte bra, vägarna är inte det bästa, människor kör som galningar. Så vi brukar bara köra på dagarna. Men alltså, vi vill verkligen lämna det här landet. Det är dyrt och det är kallt. Och vi har varit här nu i typ 3 veckor, typ 2 veckor typ. Så vi gör lite snabb lunch, middag typ. Vi har typ inte ätit någon lunch. Så det blir typ lite wrap med lite fetaost. Och så kör vi lite till va? Ja, jag tänker att vi kanske kommer fram till Alexandra. Är det sant? Det hade varit dröm. Alexandropoli ligger typ precis på gränsen. För då når vi Turkiet imorgon. Om vi kommer till Alexandropoli. Ja. Eller vi gör det då. Knappt över vägen. Det.
Himla glada att äntligen få lämna Grekland. Alltså vi har ju liksom varit här i typ 2 veckor och det har varit blåsigt, det har varit regnigt och det har varit kallt och vi har typ kört med dieselvärme nästan varje dag. Vi är så taggade så här, både jag och Ali är verkligen 2 personer som älskar äventyr och vi älskar se nya saker, uppleva nya grejer, så att vi blir rätt rastlösa. Och vi gillar gärna liksom att så här, med resa, vi gillar våra resedagar väldigt mycket. Det har varit lite jobbigt att stå still så länge som vi har gjort. Det har verkligen kliat i fingrarna. Vi har också inte velat så här köra typ för mycket i Grekland för att vi är ju på en ganska tight budget och vi kände liksom att så här, nej, vi får bara hålla ut och vänta tills de hör av sig med hårddisken och säger liksom, ja. Sen var det ju verkligen tråkigt att det inte gick att rädda. Det gick inte att rädda någonting på den här hårddisken. Och det känns jättetråkigt liksom. För det var så här, våra första YouTube-videos. Det var liksom bilder från när jag och Ali träffades. Och typ bilder från när jag bodde i Norge. Och så här väldigt, väldigt gamla bilder. Så det känns väldigt tråkigt. Men också vi är så taggade att få åka iväg nu. Det ska bli så nice. Äntligen så kommer vi till varma breddgrader, nya kulturer. Oh my god, jag är så taggad. Vi har äntligen nått gränsen mot Turkiet. Alltså Ali har varit så duktig. Han har köttat hela eftermiddagen. Vi är ju typ bara 20 minuter eller något ifrån gränsen. Men eftersom att det är liksom en liten process att ta sig över gränsen. Turkiet är ju inte med i EU. Och även om vi inte behöver ansöka om visum och sådär, så ska de skanna bilen, de ska kolla på papper, de ska kolla massa saker. Och klockan är ju typ 8 på kvällen, så vi bara kände så här, vi orkar inte det utan vi gör det imorgon istället när vi är pigga och glada och sådär. Så nu står vi typ så här på någon random parkering typ i vägen med bara massa truckers typ. Så glamoröst har vi det idag. Det känns skönt för imorgon kommer vi komma till Turkiet och jag är så jävla taggad. Jag har längtat. Här har du lite oliver. Thank you. Min lilla busschaufför. Vi har ju också strugglat rätt mycket med el nu när vi har stått i 2 veckor i Grekland typ utan sol. Så nu när vi har resedagar då kan vi unna oss att använda airfryern. Så det är så jävla lyckligt. Älskar resedagar. Kväll blir det wrap. Typ enklaste och bästa man kan göra. Det är gott, det är nyttigt, det är billigt, det är smidigt, det går snabbt. Vårt ena så här lås som håller fast våra skåp har gått sönder. Så den åker liksom ut och in så här när man kör. Så vi fick ta ut våra lådor för att inte hela skåpet typ skulle gå sönder. Nu har vi allt vårt porslin och alla våra bestick typ utspridda över hela bussen. Alltså man märker verkligen att vi är vid gränsen, för där har vi en polisbil. Sen så hela vägen här bort så det en massa lastbilar som precis typ har korsat gränsen. Jag visste inte det var så många vägavgifter när man körde i Europa. Vi körde från Thessaloniki till typ gränsen och vi fick betala säkert 7 gånger för motorvägarna. Det tog aldrig slut. Vi bara stannade 50 spänn, 60 spänn, 40 spänn, 20 spänn. Och i vissa länder har ju varit helt katastrof. Alltså, som i Tjeckien, då måste du åka till vissa bensinstationer där du måste skaffa någon låda som du har där framme som du laddar med pengar. Det slutade verkligen med att vi behövde köra runt i hela staden för att leta den där grejen och för att lämna tillbaka den. Men detta låda vi snackar om gäller ju bara bilar som väger över 3,5. Så att det är en liten speciell
regler de har. För vi är lite tyngre än andra bilar. Det är också väldigt mycket böter om man kör igenom Tjeckien, Kroatien, Slovenien och inte har skaffat den där lådan. Det där systemet måste ju ändras till katastrof. Vi har fixat lite julmys i bussen. Vi har precis haft möte med tidningen Vagabond. De hörde av sig till oss och ville göra ett reportage. Så vi har precis haft intervju med dem. Det ska bli spännande. De vill göra 2 artiklar med oss. Så en nu och sen lite senare typ när vi har varit på Arabiska halvön. Så det ska bli så spännande. Jag håller på att göra lite bananpannkakor till lunch och sen ska vi korsa gränsen. Är vi taggade idag? Ja. What the fuck? Hey. Ja? Ser du hunden eller? Ja, vad händer? Shit! What the fuck? Alltså hundar utomlands. Ja, de är sjuka i huvudet. Vad är det för klick? Frontex är gränskontrollen tror jag. Eller? Som vanligt. Nu håller vi på att fixa lådan som gick sönder. Så när vi kör inte den åker iväg. Så! Duktig du är. High five på den. Alltså vi tog ju bara från en annan för jag tror att vi ska ha fler i garaget men vi får göra det sen. En liten nödlösning. Ja, vi måste komma iväg nu. Nu kör vi till Turkiet. Vi har vår lilla pärm här med alla våra papper vi behöver ha. Så nu lämnar vi officiellt Europa. Let's go! Jag är så pirrig. Ja, jag med. Det känns som att vi smugglar in någonting för jag är lite nervös nu. Men vi är faktiskt helt lagliga. Alltså grejen är så här att man får inte ta med blommor utanför EU. Eller man får det men då är det värsta importeringsprocessen. Vi står precis vid gränsen nu. Så jag tänker att vi bara planterar dem och så kanske vi kan hämta dem sen när vi kör in. Ja, så roligt. Det är klart vi ska hämta dem sen. Då är de jättestora. Alla kisset där. Du är jorden extra bördig. Vad tomt det blev fram i fören. Personbil. Jo, vi ska köra över höger. Vi är camper. Camperväg och buss. Alltså vi tycker det här är så otydligt typ när man ska åka igenom tullen, gränsen. Vi är ju en personbil men vi är också en camper, men vi är också en buss, men vi också väger 5,5 ton. Så jag tycker typ det blir så otydligt vilket led vi ska åka in typ i. Då öppnas inte bommarna för att vi är i fel led typ. Och liksom, ja, jag vet inte. Det känns så himla rörigt vilken kategori vi tillhör. Nu kommer de som släcker på. Han typ knackade på och bara såhär
Han bara, serverar du köttbullar? Ja. Det roliga var att han sa köttbullar på svenska. Ja. Han bara, alltså man märkte typ att han var helt så chockad. Han bara, vad är planen? Vad ska ni göra? Jag bara, nej vi ska resa jorden runt. Han bara, väldigt intressant fordon. Han bara, ska ni sälja mat? Jag bara, nej. Jag bara, det är vårt hem typ. Jag bara, vi sover här, vi bor här typ. Han bara, wow vad coolt. Alltså nu är det officiellt på riktigt. Turkiet! Oh my god. Fan vad sjukt, vi har kört ända till Turkiet. Oh my god, nu är vi officiellt utanför EU. Ja, En enorm milstolpe. folk. Dumma så jävla. Nu är vi officiellt i Turkiet! Oh my god! Vad sjukt! Nu är vi i Turkiet. Jag tycker ändå att gränskontrollen gick väldigt smidigt. Alltså ingen röntgen. De ville inte gå in och kolla någonting. Vi behövde typ inte visa några papper. Det var väldigt, väldigt smidigt. Folk var jättetrevliga. Alltså det gick så bra. Nu är planen att åka till Istanbul. Så vi har några timmars körning kvar innan vi är framme. Nu ska vi försöka hitta en sån här motorway-sticket som liksom man behöver få köra på vissa vägar här i Turkiet. Det här var det sjukaste jag varit med om. Alltså det är liksom en... Kolla. Det är liksom en plastpåse som skyddar ringen som roterar så att alla som sätter sig kan få en ren ring. Varför har vi inte det så här i Sverige? Det här var sjukaste jag varit med om. Hallå? Ja, jag vet, jag var också på Plasten på ringen. Ja. Det var typ det sjukaste jag varit med om. Så jävla smart. Ja. Helt sjukt. Jag blev svinglad. Så jävla nice. Så fräscht. Verkligen. De hade inte den här motorway stickers grejen. Det är inte någonting vi måste ha nu. Det är mer för att när vi ska ut från Istanbul sen, eller när vi ska ner mot kusten, för vi ska vara i Istanbul i typ 2-3 dagar. Ska vi köra neråt, det är någonting vi kommer behöva sen. Så tänkte vi, för vi läste på lite forum och sådär att det kunde finnas på självmackar här, men det verkar som att de har slutat sälja dem, så vi får väl se. Tänk att vi kör väl vidare, eller? Mm. Det känns som att de kör lite lugnare här med. Eller han väntade, det var snällt. Wow, vad snälla. Det är lite tur att vi typ inte har lackat bilen. För att det kommer säkert 100% bli typ repor eller skador eller whatever. Och peppar. Men jag tror typ inte att man kommer bry sig lika mycket då. Kolla, flippade det på den. Alltså den där vill man inte ha på sig. Lysen nu kommer. Jag hoppas det. Vi har äntligen kommit fram i Istanbul. Shit vad sjukt. Oj vad stressigt det var. Oj vad stressigt det var. Alltså vi missade typ avfarten till vår sovplats. Och så lurade GPSen in oss på så sjukt tajta vägar. Och det var liksom, vi snackar millimeter typ. But we did it. Ali är så jävla grym på att köra. Jag fattar inte hur han håller lugnet. Alltså jag hade fått panik. Och likadant typ innan det där så här, helt plötsligt så bara är vi på en jättesmal väg, det värsta backen ner, för typ 90 graders backe bara rakt neråt. Alltså jag trodde att jag skulle få, jag hade hjärtat i halsgropen, alltså shit, jag tyckte det var jobbigt med personbil och han kör liksom en 7 meter lång buss, 5,5 ton, alltså jag förstår inte hur han gör det. Jag är så imponerad av hans
bus driving skills, alltså det är helt sjukt. Men vi har äntligen kommit fram till Istanbul. Oh my god, vad sjukt. Jag är så taggad. Jag pratar med han parkeringsvakten. Det här är ju en övervakad parkering. Vi står inte mitt i Istanbul, men vi står liksom i Istanbul. Vi har jättenära till spårvagnen här utanför. Vi ska inte vara här i jättemånga dagar. Vi ska nog vara här typ 2-3 dagar. Vi har lite ärenden att fixa, saker inför att vi lämnar liksom. Inför arabiska halvön så har vi lite grejer vi vill fixa typ. Och köpa och sådär. Och vi vill upptäcka Istanbul och Turkiet lite. Vi vill turista lite här. Gick det bra? Ja. Tack så jättemycket för att ni ville hänga med på en resdag. Så här kan det se ut. Lite kaos och lite intensiv. Ja, verkligen. Det har verkligen varit en lång dag idag. Klockan är 11 på kvällen. Ses vi på Istanbuls gator i vimlet nästa vecka. Vi är så taggade. Glöm inte att likea videon och prenumerera på kanalen, så ses vi nästa vecka. Hejdå! Hejdå!